gamla grekerna har det vad man kan kalla ett intressant samhälle. Och då menar jag verkligen intressant. Eller hur, Minus? Du är en trollig, Thomas. Du är för fan en parodi på dig själv. Vad är det, Minus? Försöker du samla poäng? Eller kanske du är en av hans gullepojkar? Han är inte värd det, Minus. Jag förlåt att jag är sen. Och ni vill sätta mig. Ni hittar mina kommentarer längst ner och efter. Om ni vill fråga om någonting eller diskutera så går det bra efter skolan. Hej, blir det frågor om uppror och revolutioner i studentskrivningarna? Jag skulle inte tro det. Och varför måste vi så få göra den här uppsatsen? Jag vill att ni ska förstå vad det är för krafter som formar historien. Historia är inte en radda datum över vunna och förlorade krig. Vet du vad som hände i morse? Ja, den fördjupade en lektion om Topelius diktning och den här Gerd Larsson, du vet. Jo. Ja. Hon avbröt mig och ifrågasatte min uppfattning om Topelius. Hon undrar om hans poesi kan ses som pekoral jämfört med vår nutida poesi. Tänk det, lillflicka som inte står bakom öronen. Vet du, det har hänt mig samma sak. Jag tål inte sånt. Jag talar med rektorn om det. Och det är för att lära sig. Annars blir skolan bara ett debattsällskap. Ja, men ta nu lugnt, Nabvik. Gunnar har försökt bara få de där eleverna att tänka självständigt. Snart kommer det att ifrågasätta din auktoritet. Då är han i pissen. Ja, men då får du lära dig textboken utan till Lars och sen rapa upp det på provet, men det är inte att studera historia. Skitsnack! Är det där ingen kritisk åsikt, Thomas? Ska nu utveckla tanken lite? Det är en sanning tråkiga fakta! Ja, så det står uppställt i den här boken, det kan jag hålla med om. Men det behöver ju inte vara så. Men vi måste ju känna till fakta. Ja, vad är ett historiskt fakta då? Någonting som hänt i det förflutna. Okej. Så här. För 20 år sedan, utanför den här stan, så var det en bonde som slog ihjäl alla sina kossor. Varför då? Ja, gården var skuldsatt upp över hustaket. Och banken hade tvångsinlöst alltihopa för en struntsumma. Bitter och förbannad slog han ihjäl djuren och så tog han bilen in till stan och sköt huvudet av bankdirektören. Det här är fakta, det hände innan ni var födda. Är det ett historiskt fakta? Nej. Varför inte? För att det inte står nedskrivet i historieböckerna. Ja, men han har rätt. Historiska fakta är sådana som historiken väljer ut därför att de för honom har en viss betydelse. Antagligen har ingen funnit vår bonde speciellt intressant. Varför då? Ja, historiken väljer, han söker efter fakta som för honom, som styrker hans tolkning av historien. Som styrker hans egna åsikter. Därför är det så att alla historiska fakta är selektivt valda och därför också partiska. Men det måste vara sanna. I sig själva, ja, men det är tolkningen av dem sanna. Jag menar, sanningen i historien är inte lätt att ringa in. Sen har jag fått brev från oroliga föräldrar. Klagar över åsikter som du har yttrat. Ja, vad har du för åsikter? Våra läromedel är partiska och ofullständiga. Känns det igen? Tråkiga, historiskt sett. Passar det nu. Den exakta ord lyder enligt följande. Den bolsjevikiska revolutionen var ett stort steg framåt för mänskligheten. Som sagt, i och för sig den åsikt som omfattas av många respekterade historiker. Kristenheten dödade fler människor än något annat credo. Förnekar du det här? Det är taget ur sitt sammanhang. Ja, låt mig slippa veta vilket sammanhang. Det är ur en diskussion om reformationen. En elev ställde en fråga. Jag kan inte godta dina metoder. Om inte du kan hålla dig till undervisningsplanen så blir jag tvungen att leta efter en ersättare. Vet ni vad eleverna kallar honom för? Handen.
Gunnars små rövslickare. Okej, i år kommer vi att ha en ny tränare som vi alla kan vara stolta och glada över att få ha här. Helvete, inte en jävel. Det här är Gunnar Andersson. Jag tänkte att vi skulle besöka... Vet han någonting om det här spelet, va? Ja, ni får ju testa honom. Okej. Att brygge! Nej! Thomas! Jag vill inte se en sån tackling en gång till. Det här är ingen ballettlektion, det är en fysisk kontaktsport. Du skulle inte klara 15 minuter i en ballettklass. Så ja, och så full fart av dem. Jag kommer ihåg det här. Onödigt hårt spel ger bara skador och förlorade matcher. Dessutom finns det alltid någon som är tuffare och jävligare än du själv. Tack för idag. Okej. Vem är den här Andersson egentligen? Han spelar i Malmö två säsonger. Det är jävligt bra egentligen. Han blev ju nästan proffs. Vad hände? Han kanske inte gillar. Han börjar studera på nytt. Hej! Hej! Vi väntade på middag ikväll. Jag hade en del av att sugna i år. Du förändrar dig just aldrig, Gunnar. Fan, kan man leva så här? Jag trivs så här. Jag har fullt upp med arbete och så här vill jag ha. Hur går undervisningen? Helt okej. Okay. Åtminstone bra kontakt med det. Ja, du har fått gåvan, pojke. Man föds till en god lärare. Det är du som har lärt mig. Men det är jag tackar för allt. Nonsens. Säg inte det. Du. Carl. Hade du någonsin har en känsla av makt när du stod framför en klass? Jo, ofta. Ibland skäms jag för det. Som om det vore orätt. Men då... öppna sinnen, form och... Jag får bara själv, visst. Varför kom du inte ikväll? Jag är en uslig konversatör. Jag blir låst, jag vet inte vad jag ska säga. Undervisningen är en helt annan sak. Då vet jag vad jag talar om. Men jag avundas folk som kan småprata, men jag är inte så. Inte ens bland vänner? Men naturligtvis är det inte så med dig. Men din familj, jag känner ju dem knappast. Det är ju kallsvettigt som mor Susanna tittar på. Om hon tilltalar mig så får jag andnöd och börjar kippa som en fisk. Har Mårten kommit än? Han kommer imorgon. Vad gör du? Jag är ute och går. Jag brukar promenera på kvällarna. Vem talar du med? Nej. Jag reciterar poesi. Reciterar poesi? För dig själv? Ja, det är som mentala armhävningar. Bra för minnet. Jag vet vem du är. Du är den lilla läraren vid gymnasiet.
skyldig. God kväll. Så min fråga kvarstår alltså. Vad är kätteri? Någon? När det som institutionen, kyrkan bestämmer att det är kätteri, så är kätteri. Men varför? Varför är det så att institutionen eller kyrkan bestämmer att en teori eller doktrin ska vara kätterisk? För att den hotar den rådande ordningen. Nu börjar vi komma någon vart. För vad är motsatsen till kättersk, Anna? Om kättersk är samma som irrlär eller heterodox? Homodox. Nå, ortodox eller relär. Precis. Och då ska vi komma ihåg att många kätterska läror har varit ortodoxa under en tid. Men sen blivit kätterska i samband med någon religion. Det där är ett resonerande över ingenting. Varför diskuterar vi det här egentligen, va? Många människor dör under såna här konflikter. Så jag tycker att det kan vara värt att lite diskutera. Du säger det. Och vem bryr sig? Ja, vad tycker ni? Är den åsikten ortodox eller kättersk? Eller är den bara uttryck för brist på bättre vetande? Om det här tråkar ut eller Lars, så tycker jag du kan sätta ditt hörn och börja läsa för studenten. Alltså, vi måste förstå de här båda begreppen, ortodox och kättersk. En lära eller doktrin är ortodox om den håller institutionen samman. Den är kättersk om den söndrar. Men de här två frågorna har inte med varandra att göra. Det är två vitt skilda frågor. Men ändå är det så att mellan dessa frågor har det alltid infunnit sig en strid. Tänk på efter diskussionerna. Man måste skriva ut det hela jävla instansen. Nej, nej, nej. Okej, nu ringer vi om. Nej! Hej Andersson. Rektorn vill träffa dig på sitt rum. Jag kommer när jag är klar. Nej, nej, men de kan nog byta om utan övervakning. Okej, okay, ja. Ja. Ni hade något ärende? Jo. Jag trodde att vi var överens, Andersson. Att du förstod våra principer och metoder. Ja. Okej, ursäkta vad jag har gjort den här gången. Du behöver bli en nagel i ögat. Det har kommit klagomål från dina kollegor. Dina disciplinära problem börjar ägna av sig till de övriga lärarnas lektioner. Vad är det för disciplinära problem? Nekar du till att du lär dina elever att ifrågasätta allt som undervisas då? Nej, jag uppmuntrar dem att ställa frågor, att använda hjärnan om det är något fel. Men jag har ingenting emot auktoritet om den är befogad. Du är anställd hos oss för att instruera. För att vidarebefordra kunskap och disciplin. För att förbereda eleverna för sina examen och framtid, ska det vara så svårt att förstå. Resultaten på proven är alldeles utmärkta, men jag anser inte att proven är slutmålet med undervisningen. Ja, detta om detta. Får jag slå mig ner? Ja, visst. Tänker du rymma nu igen? Nej, det är... Sitt bara. Jag bits inte. Åtminstone inte offentligt. Jag har faktiskt sett dig spela i Malmö. Du var otrolig. Tack. Varför slutade du? Jag hade ju mina andra intressen. Så passade jag aldrig riktigt in i den där rulliansen. Hur då? Ja.
De tyckte väl att jag var konstig. Eller jag kanske var det. Eller vad ska jag säga. Det, jag tror inte att jag är det. Men, eller jag var aldrig en av dem. Tycker du att jag är konstig? Lite nog. Men det passar dig. Nå här då, tycker du om att undervisa här? Jag skulle kunna göra. Men? Jag kom just från en avbasning av Rönnqvist. Han gillar inte mina metoder. Vad ser mellan den stroppen? Han vet inte skillnad på en metod och även på en apa. Det är han som är basen. Mina flickor tycker i alla fall att du är underbar. En del av dem är till och med lite förälskade i dig. Jag kan förstå dem. Jag försöker bara göra historia intressant för att få dem att använda sina hjärnor. Förlåt, vad sa du? Tände du alltid så där sent, Gunnar? Det är meningen att man ska märka sånt. Jag trodde ju... Eller jag... Är det bara jag? Eller ratar du hela kvinnosläkte? Nej, det... Jag bara är inte så bra på att prata om så. Hör du? Den här pastorala skönheten börjar gå med på närvarna. Vad säger som en kvällsbit hemma hos mig? Nå? Vad är bästa på evighet? Alla komplimanger mottages med tacksamhet. Ska jag hjälpa till med något? Nej. Slå dig ner bara. Känn dig som hemma. Vad rör sig i din avhandling? Skrifter och influenser av medeltida irländska präster. Så esoteriskt, för att inte säga obskyrt. Så mystiskt är det inte. Men deras tankevärld påverkar faktiskt den europeiska medeltidsvärlden en hel del. Och är ganska revolutionerande. Säkert. Ja, när du fått din doktorsgrad, vad tänker du göra då? Jag skulle gärna undervisa på universitet. Trinity i Dublin om möjligt. Kan du geliska? Nej. Studera lite. Vet du vad jag skulle göra? Resa. När jag var liten så jag upp en lista på alla platser med spännande och exotiska namn som jag skulle upptäcka. Jag skulle fara iväg och jag skulle inte stanna förrän jag hade sett allting. Tycker du om att resa? Jag kan tycka om att vara i ett land där jag inte kan språket. Att vara anonym. Barndomsdrömmar, det är som stenar som man hittar på stranden. Och så länge det våta så gnistrar de som kärnor långt borta. Men så tar han hem dem. Och på vägen hem så torkar de i fickan. Och när man tittar på dem så är det helt vanliga gråa, oansenliga stenar. Och man undrar varför man någonsin plockar upp dem. Så är det att bli en stor flicka. Man vänjer sig med mindre, ser du. Du ska inte vänja dig vid mindre. Om du gör det så växer inom det som en cancersvulst. Jag måste gå. Varför det? Kan du åtminstone låtsas att du tycker om mig?
Jag behöver inte låtsas. Du är vacker, Hanna. Jag skulle vilja kyssa och älska med dig, men jag är inte den spännande lekkamrat som du söker. Jag är alldeles för klumpig och tafatt för det. Jag passar bäst medeltiden och bakom mina böcker. Är det fint att vara munk? Ja, det är för jävligt. Får jag inte ens bli din evigt älskade nunna? Godnatt. Vilka mörka associationer ger hon till det ordet? Inkvisition, tortyrredskap, ondska. Dödskamp vid skampålen. Svarthuvade våldsmän, avsvärjelse. Men vad är det egentligen? Vad är kätteri? Det är så här. Det är en tredje. Jag tänker den tredje frågan. Eller... Okej, börja. Och så håll linjerna och så koncentrera dig. Okej, ett var till. Och så, den här gången tar vi riktigt hårt. Tappa inte när ni kommer från det hållet. Vi slutar för idag. Okej, pojkar. Här är laguppställningen till morgondagens match mot IFK. Vittus Gunnar! Han fimpar mig! Den jävla böken. Han jävlas med dig. Du ska borde vara med. Han är inte rättvis. Aj, satan, han ska få sig. Suddar du! Så fan heller! Du suddar! Okej! Jag suddar! Vad i helvete håller ni på med? Vad fan är det med dig? Va? Tomas, lilla vän. Du lär dig visst aldrig, va? Om du inte får höra det. Tomas, var som helst och när som helst. Ursäkta att jag brusar upp. Varje tekniskt framsteg vidgar vår uppfattning om världen. Ta Gutenbergs tryckpress, vilken viktig roll den spelade i reformationen. Eller om man går tillbaka till elden och människans förmåga att behärska den.
Har du någon aning om vem som kastat tegelsten? Nej, jag såg ingen på gatan. Kanske någon elev? Jag vet inte. Det är väl någon idiot. Det är ingenting jag gör åt. Du kunde ha förlorat ett öga. Ja, det gjorde jag inte. Jag har nog råkat vara ute i fotboll. Du var proffs, eller hur? Ja, kan vi inte stryka streck över det här? Nej, det går inte. Vår chef ska förlå oss. Någon uppfattning måste du väl ha om varför någon skulle vilja slänga in en tegelsten genom ditt fönster? Nej, som sagt, jag vet inte det. Nåja, det är en liten stad det här. Vi får nog tag på dem förr eller senare. Men gör inget besvär med det här, det är inte värt det. Niklas. Kom aldrig in på mitt kontor så här igen. Ja, så du, Andersson. Du lär ska ha våldfört dig på en av våra elever. Vilka var inblandade? Thomas Alberg och Minnesrönman. Albergs pojke hävdade att du mer eller mindre anföll honom. Aggressiv, jag dämpar ner honom lite. Sen lär du ska ha hotat honom också. Ligg lågt, Andersson. Albergs pojke och hans mor kommer hit idag på förmiddagen. Sen jag har talat med dem så kommer jag att ta hand om dig. Vad har hänt med ditt ansikte? Ja, det är en liten olycka. Du kan gå nu. Kom tillbaka imorgon på förmiddagen. Fan kan någon göra sånt? Jag har ingen aning. Kan det ha någonting med problem i skolan att göra? Vad vet hon om? Jag gick för vidare idag för att höra hur du har det. Rönnqvist sa att han satte ut känsla att du slagit en elev. Jag gjorde ju knappt någonting åt grabben. Han slogs med en annan elev och när jag gick emellan så rök han på mig. Jag pressade upp honom mot väggen, jag blev förbannad. Vem är pojken? Thomas Anberg. Varför ringde du mig inte? Förlåt, Carl, förlåt. Det känns som om jag har svikit dig, men förlåt. Inte alls. Men du har säkert gett Rönnqvist en ursäkt för att bli av med dig. Varför jag egentligen kom hit, varför jag bjuder dig på middag ikväll? Tack, men jag vill faktiskt inte. Jag är inget trevligt sällskap just nu. Jag önskar att du kunde komma. Snälla, förlåt mig. Jag kan inte. Jag vill inte vara oartig, men jag kan inte. Som du vill. Jag ska träffa Rönnqvist imorgon igen. Nu kommer det här att ordna sig. Det här är ju mycket allvarliga anklagelser, Thomas. Jag kan försäkra er. Min son skulle aldrig ljuga med en sån här sak. Jag var mycket ovillig att berätta det här för pappa och mig. Jag förstår. Det inträffade alltså på fotbollsplanen. Med i duschen. Gunnar Andersson gjorde ett närmande av sexuell karaktär och vidrörde dig i genitala områden. Jo, jag håller alltid till nära duschen och omklädningsrummen. Både där och vid idrottsplatsen. Finns det några vittnen? Tvivlar ni på min sons ord, herr Rönnqvist? Oh, nej. Jag måste bara undersöka den här saken noggrant. Ja, när jag var ensam. Ja, fast jag tror att samma sak hände Lars. Lars Rönngård? Ja. Ja, vem vet, jag kanske har hänt flera. Ifall ni har en så här avvikande person i ett kollegium, Rönnqvist, så har ni försummat era uppgifter som rektor. Jag kan försäkra er att jag kommer att ägna mig åt den här saken med största omsorg. Jag vill se den där personen suspenderad med en gång. Jag kommer att ta upp det här med era överordnade. Kom, Thomas.
Skicka in Lars Rönngård med detsamma. På dig. Det regnade där ute så jag kom in. Jag hörde vad som hände. Vad är det? Lite ömt. Flickorna berättade om slagsmål. Sa de att jag blivit suspenderad också? Mm. Du äter på skvallerlistan. Tänker du inte be mig komma in? Det är lite rörigt, men ja, visst. Kom. Blir du aldrig ensamt att bo så här? Nej, nej, egentligen inte. Eller ibland kanske, antar jag. Antar? Jag har ju mina böcker och mitt arbete. Men det är inte samma som människor. Jag är inte så bra med människor. Inga alls? Jag träffade ju Carl Bergson och hans son. Det var Carl som skaffade jobbet åt mig. Och så du. Det känns som att jag kunde prata med dig. Det har jag inte märkt. Det var ett skämt. Jävlar! Se ju, man är en jävla idiot här. Nej, så där lätt slipper du inte undan den här gången. Det där med blygsel och klumpighet, om att du inte är bra med människor. Så visst, den här människan är du jävligt bra. Nej, börjar du. Säg inte att jag tog din svendom. Massakrerad. Oj, oj, stackars oskyldig. Älskar morgnar. Allt rent och obesudlat. Allt öppet. Är det det? Jag måste i alla fall hem och byta. Jag klassar en timme. Ordnar en suspendering. Ja, sina förtjänster. Jag har inte dina talanger, lilla vän. Hejdå. Alltså, förstår ni hur allvarliga och känsliga de här anklagelserna är? Jag måste nog säga att jag är direkt förvånad. Varför det? Jag har alltid sagt att det är något konstigt med den mannen. Vad som han är. Sätt att vifta med händerna och snackliga promenader. Han kan gå timtal ensam i stan. Verkligen. Han lever ensam. Han går ensam i stan. Han umgås knappt med någon. Enda som han umgås med är Bergson. Och så har han alltid elever med sig. Jag har förstått att han är populär bland vissa elever. Det är väl inte brottsligt? De som han umgås med, är de alla manliga? Nej. Han rör sig ganska ofta i pojkarnas omklädningsrum. Han har väl hand om en del av gymnastikundervisningen, eller hur?
Jo, ett par, tre gånger i veckan. Har någon sett honom där under andra tider? Nej, inte haft orsak att vara där. Nej, men vi brukar inte övervaka omklädningen. Det är inte mycket bevis ni har. Alltså, ni antyder väl ändå inte att pojkarna ska ha ljugit? Fina pojkar från goda hem, det skulle vara makabert. Makabert, men inte omöjligt. Det här ska undersökas noggrant, snabbt och med sträng sekretess. Men kom ihåg en sak. Det ligger ett pinsamt rättsfall bakom knuten ifall anklagas sen falska. Arnold! Chris! Ja, du ser ut att vara fin för dem, va? Det här är min blivande fru. Chris, det här är Gunnar. En otrevlig skurk. Asocial som en eremit och konstig som den irländska mystiken studerar. Men beundransvärd på sitt högst personliga vis. Hej Gunnar, jag har lärt mig att man inte ska tro ett ord av vad han säger. Det är bara hans goda sidor, kom in. Okej, jag ska tänka lite kvar. Är kvar? Ja, är han hemma? Han är i sitt arbete. Stäng dörren. Vad sa du, Rönnqvist? Du har fått sparken permanent. Vadå? Jag tryckte upp grabben mot väggen. Det är allt, jag har ju sagt det. Fråga klassen. Jag är rädd för att anklagelserna är värre än så. Vadå för anklagelser? Thomas och en annan pojke, Lars, hävdar att du i duschen efter fotbollsträningen gjorde sexuella närmanden mot dem. Vad är det för jävla lögn? Hur fan kan de säga någonting sånt? Hade jag gjort det? I morse hade skoldirektören ett möte med sin rektor och medlemmar av skoldirektionen. Det kommer att bli en undersökning. Jag kan inte tro vad du säger. Carl, det är lögn och det vet du. Hur fan kan du hitta på någonting sånt här? Det tänker inte jag finna. Gunnar. Vad händer? Två elever ljuger, och du vet att de ljuger. Men du vill tro på dem därför att du själv är en rädd liten jävla skit som ligger diktator och inte fattar ett jävla piss om någonting. Allra minst om undervisning och tid. Ut härifrån. Jag kan inte gå på att bli behandlad. Växt upp snabbt som fan innan vi ses igen. Lars. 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 Varför ljuger du om mig? Jag ljuger inte. Släpp mig. Ta bort tassarna, jävla homo. Pratas överallt. Alla tror på det. Ryck upp dig. Vi klarar dem. Vi bevisar att de ljuger. Hur då? Ja, men det är ju sånt här folk vill ha. Ja, men det kvittar om jag är oskyldig eller inte. Vissa saker går inte att radera ut. Ge inte upp nu, Gunnar. Du måste kämpa. Du ska kvävas i sina lögner. Farsan kan få dem att förkasta åtalet. Rönnqvist är skyldig honom en hel del. Hej, kom till stugan med mig och Chris över veckoslutet. Vi tar några dagars gäster som förr i världen. Ta någon med dig. Ja, vem då? Hanna Johansson. Vad vet hon det? Inte är den enda som har brudar här i stan. För den här gången. Du kan gå, Lars. Pojkarna håller fast vid sina historier. Ja, vi
För min del tvivlar jag inte på det. Har du kommit på något nytt bevis? Nej, men vi har samtalat med en del av eleverna, men... Men ingenting. Vet du vad jag tror, Rönnqvist? Det handlar om en lärare som du av någon anledning tycker illa om. Som har utmärkta betyg och som är mycket professionell. Och så två elever som är nära vänner och som av personliga skäl tycker illa om honom. Det är allt jag hittills har förstått. Vi bevisar att de ljuger. Vi kan stämma både dem och skolan. Du känner Gunnar. Du vet att anklagelserna är falska. De blir tvungna att lyssna på dig. Är det det ni vill? Tänk nu efter lite. Ifall vi går till rätten med det här och allt vad det innebär, så kommer vi snart att ha med det här. Kommer det att hjälpa Gunnar? Pappa, vi måste slåss. I så fall kommer alla att skadas. Gunnar och skolan. Jag tror inte mina öron. Det handlar om förtal och falskt vittnesmål. Det måste motarbetas. Jag kan se till att Rönnqvist ger Gunnar en bra rekommendation. Förutsatt att vi håller käft och sopar allt under mattan. Vad säger du, Gunnar? Kommer du ihåg när du lärde mig det här, pappa? Den enda nödvändiga handling för det ondas triumf är de goda människornas tystnad. Jag trodde aldrig det skulle behöva kännas för dig. Men jag antar att någon gång ska bli den första. Mårten, jag försöker bara göra det som är bäst för alla. Jag vill inte ha en skandal. Goda vänner! Hanner och Gunnar, Chris och keltarna som bryggde den här underbara elixiren. Skål och hej! Skål! Så som sedelsmästen nöjer sig för vinden, står och ger mig där och väger den tillbaka. Hej! Ett ögonblick, det är Tons och Långstad. Ringa polisen. Ta hit en fotograf. Och till skolan och hämta Lars Rönngård. Och skräm vettet ur honom. Lars Rönngård? Ja. Nu är det synd för mig. Riktigt synd. Man har sett det med gul färg på dina byxor och skor. Man har sett det lämna byggnaden. Du kan förvänta dig åtal för hemfridsbrott och stöld. Jag stal ingenting. Nej, jag antar att du inte kastade tegelsten om fönstret utan heller. Nej, det gjorde jag inte. Var inte ens där den natten. Kom ihåg en sak, pojk. Din mamma kan inte rädda dig nu. Du har all den inne. Men om du gör det lätt för mig så kan jag göra det lätt för dig. Men om du gör det svårt så kommer du att få se mina dåliga sidor. Nu var Thomas idé. Och anklagelsen att Gunnar Andersson skulle ha gjort sexuella närmanden på dig och Thomas. Ni hittar på det, eller hur? Ta fram med sanningen nu, Lars, annars grillar jag dig. Thomas ville bli kvitt Gunnar. Jag ville aldrig göra det.
han tog bussen till Åbo och han flyttade tillbaka till Sverige. Ja, det var synd. Han borde ha stannat. Thomas Alberg och Lars Rönngård har blivit gripna för hemfridsbrott och ska det göras. Jag hade skrivit på ett protokoll där de erkände att anklagelserna var påhittade. Kanske du kan få honom att komma tillbaka och väcka åtal. Jag skulle uppskatta det. Jag tycker om en man som reciterar poesi för sig själv. Jag uppfattar inte mig själv som en hämndlysten man. Men jag roades faktiskt av att förhöra Almbergs pojke. Pojkarna har meddelat polisen att de hittar på allting.